Välkommen till Solkyrkan, påskdagen, att fira gudstjänst. Idag sänds gudstjänsten över webben på grund av rådande omständigheter på grund av coronavirus, som har gjort att många inte kan ta sig till kyrkan för att delta i gudstjänsten. Men genom webbsändningen ges det möjlighet att delta på distans. För kommande vecka så är onsdagsbönen och torsdagens bibelstudium inställda på grund av coronavirus. Men nästa söndag sänds gudstjänsten här från kyrkan klockan 11 tillsammans med Equmeniakyrkan i Hallstahammar. O Gud, jag är så rik och så lycklig och så glad. Också jag har ett tempel som jag får kalla mitt. En kyrka som jag får gå till. Hela mitt liv och hela min gärning får bara vända mot den kyrka som är min. Där får jag möta dig och förnyas i tro, hopp och kärlek. Där får jag samlas med dem som du vunnit åt dig genom din sons blod. Alla som samlas där är dyrt återlösta och oändligt värdefulla i dina ögon. Det är med och genom dem du bygger din församling här på jorden. Det är genom dem du låter ditt rike komma och utbreda sig allt mer. Det är det som samlas till den måltid som Jesus gav till sina och som en gång ska få del av bröllopsmåltiden i himlen. O Gud, tack att du tar emot oss när vi kommer till dig och samlas i Jesu namn. Tack för att du hör oss och förlåter. Amen. Så sjunger vi psalm 146. Vad ljus över griften.
Barnens minuter ägnar vi åt alla Guds barn. Vi tänder barnens ljus och ber tillsammans barnabönen. Och då innefattar vi alla Guds barn. Både stora och små. Nära och det som finns långt borta. Trygga och otrygga. Som på grund av krig, förföljelse, sjukdomar och annat som skapar otrygghet. Gud som haver barnen kär. Se till mig som liten är. Vart jag mig i världen vänder. Står min lycka i Guds händer. Lyckan kommer, lyckan går. Du förbliver Fader vår. Amen. Dagens textläsning, episteltexten, är hämtad från första Korinthierbrevet 15, verserna 53 till 57. Texten finns i vår psalmbok på sidan 1546 för den som vill följa med. Detta förgängliga måste kläs i oförgänglighet och detta dödliga kläs i odödlighet. Men när det förgängliga kläs i oförgänglighet och det dödliga i odödlighet, då blir det som skriftens ordet säger. Döden är uppslukad och segern är vunnen. Död, var är din seger? Död, var är din udd? Dödens udd är synden, och synden har sin kraft i lagen. Gud vare tack som ger oss segern genom vår Herre Jesus Kristus. Så får vi en sång. Varför stannar i mörkrets rum? Han är inte här, han lever. Släck in ljuset, Guds mysterium. Uppstånden är Guds son. Halleluja, se vad som har hänt. Han är inte här, han lever. Halleluja, ja, låt det bli känt. Uppstånden är Guds son. Varför vandrar ni så
Dagens evangelietext är hämtad från Matteus 28, verserna 1 till och med 8. Efter sabbaten, i gryningen den första veckodagen, kom Maria från Magdala och den andra Maria för att se på graven. Då blev det ett kraftigt jordskalv, ty Herrens ängel steg ner från himlen och kom och rullade undan stenen och satte sig på den. Hans utseende var som blixten, hans kläder vita som snö. Vakterna skakade av skräck för honom och blev liggande som döda. Men ängeln sa till kvinnorna: var inte rädda. Jag vet att ni söker efter Jesus som blev korsfäst. Han är inte här. Han har uppstått, så som han sa. Kom och se var han låg. Skynda er sedan till hans lärjungar och säg till dem: han har uppstått från de döda. Och nu går han före er till Galileen. Där ska ni få se honom. Nu har jag sagt er detta. Det lämnade genast graven och fyllde av bävan och glädje sprang de för att berätta det för hans lärjungar. Då kom Jesus emot dem och hälsade dem, och de gick fram och grep om hans fötter och hyllade honom. Men Jesus sade till dem: var inte rädda. Gå och säg åt mina bröder att bege sig till Galileen. Där skall de få se mig. Medan de var på väg kom några ur vaktstyrkan in till staden och berättade för översteprästerna om allt som hade hänt. Dessa överlade med de äldste och sedan gav de soldaterna en stor summa pengar och sa till dem: säg att hans lärjungar kom under natten och rövade bort honom medan ni sov. Om ståthållaren får höra detta ska vi tala med honom så att ni inte behöver oroa er. Soldaterna tog pengarna och gjorde som de hade blivit tillsagda. Så vann detta rykte spridning bland judarna ända till denna dag. De 11 lärjungarna begav sig till Galileen, till det berg dit Jesus hade befallt dem att gå. När de fick se honom föll de ner och hyllade honom. Men några tvivlade. Då gick Jesus fram till dem och talade till dem: åt mig har getts all makt i himlen och på jorden. Gå därför ut och gör alla folk till lärjungar. Döp dem i Faderns och Sonens och den helige Andes namn och lär dem att hålla alla de bud jag har gett er. Och jag är med er alla dagar till tidens slut. Välkommen till dansen, livets herre bjuder upp, skaparen av ande och kropp. Och det är i honom som vi lever och är till, ingenting som lever står still. Livet går vidare utan att hejdas, livet är alltid på väg. Människor försöker sätta sanningen i bud. Jesus la man in i en grav. Livet spränger gränser och sin grav gick Jesus ut. Livet blir en rörelse av. Livet går vidare utan att hejdas. Livet är alltid på väg. Anden är som
Vi har nu hört berättelsen om Jesu uppståndelse återgivet i Matteus evangeliet. Detta har även berättats av Markus och Lukas i deras evangelium. De olika evangelierna berättar om Jesu uppståndelse på olika sätt. Var och en har ju skrivit som den minns det, och den där märkliga dagen då allt som var botten plötsligt blev till otrolig glädje. Därför är berättelserna vinklade lite olika. Alla har inte med allt. Var och en har tagit med det som den tyckte att det var viktigast. Och detta är ju ett starkt tecken på att författarna var verkliga vittnen. Att vittnen lägger märke till olika saker och beskriver ett händelseförlopp med olika vinklingar. Det är väl belagt inom vittnespsykologi. Det är alltså ett starkt argument för att berättelserna inte är fabricerade. Hade det kommit överens så hade ju dessa skillnader i detalj inte funnits. I Matteus evangelium så är det Maria från Magdala och den andra Maria som går till graven på morgonen den första veckodagen. Men det är inte första gången som Matteus nämner det. De har följt med Jesus från Galileen. De har vandrat i hans sällskap tillsammans med de 12. Men till skillnad från de 12 så fortsatte de att följa Jesus, även när opinionen vände. Det gick med honom när han bar sitt kors till Golgata. Det stod vid korset under hela hans plågsamma död. Och när man tog ner honom från korset och bar honom till graven så var det där. De satt och vakade vid graven så länge de kunde. Maria från Magdala och den andra Maria var med ända till slutet. Kanske är det just därför som det nu får vara med från början. Nu när allt börjar på nytt. Dessa kvinnor är det första som kommer dit på morgonen. Det är de första som får se den tomma graven och som får uppdraget av änglarna att berätta för lärjungarna. Det är de första som får möta Jesus själv. Kvinnorna var alltså det första som fick föra fram det glada budskapet, evangeliet om uppståndelsen. Det budskapet har fortsatt att vandra sen över hela världen, ända hit till våra trakter och vidare till världens yttersta gräns. Ingenting har kunnat stoppa evangeliet, även om det har varit utsatt för mycket motstånd. Men det var fler som gick och berättade vad som hade hänt den här påskmorgonen. Ja, Matteus berättar hur soldaterna, de som vaktade graven, men som flydde när ängeln kom, de gick också och förkunnade evangeliet. Även om det inte var så de hade tänkt. De gick till översteprästerna och berättade vad som hade hänt. Graven var tom. Av allt att döma hade Jesus uppstått, precis som han hade sagt. Hur reagerade då översteprästerna när de fick höra det glada budskapet om att Jesus var uppstånden? Levde ut de sig av häpnad och glädje? Erkände de att de hade tagit fel? Nej, det här får inte komma ut. Nu måste vi hitta på en bra förklaring på det som hänt. De mutade vakterna med en stor summa pengar för att de skulle ljuga om lärjungarna att de hade varit där och tagit bort Jesu kropp. På så vis skulle lärjungarna kunna säga att Jesus hade uppstått. Och den här lögnen, den levde kvar i årtionde, berättar Matteus var det som berättade. Men trots att översteprästerna visste att det var lögn, så vägrade de att tro på Jesu uppståndelse. Det visade att det inte är självklart att ta till sig evangeliet om Jesu uppståndelse. Men att Jesus verkligen fysiskt
uppstått till en ny kropp som inte var bunden av tid och rum visas genom att han kunde komma genom låsta rum. Han kunde ta sig ur graven utan att stenen rullades åt sidan. Men stenen flyttades bara för att visa att graven var tom. När kvinnorna och senare lärjungarna kom till graven så fanns bara lindebilderna där. Men Jesus uppståndelse var inte som när Lazarus uppväcktes från de döda. Lazarus hade legat i graven så länge att han redan luktade. Men han uppväcktes till livet av Jesus för att dö vid ett senare tillfälle. Jesu uppståndelse är mycket annorlunda. Det är Gud som uppväcker Jesus till ett liv som inte är bunden till tid och rum. Det vill säga, han är allestädes närvarande och evigt liv. Jesu uppståndelse har skett och är en reell verklighet som vi har svårt att greppa. Men ett är säkert. Kristus är uppstånden. Ja, han är verkligen uppstånden. Jesus, det är mycket jag inte förstår. Men även om jag inte kan förklara undret med din kropp, vet jag att din uppståndelse från de döda var ett kroppsligt och inte bara ett andligt skeende. På detta faktum bygger all min tro och allt mitt hopp. Därför är jag kristen, och endast med denna tro är din kyrka ett hoppets tecken i världen. Nu är du alltid nära. Nu kan ingenting skilja mig från din kärlek. Nu fruktar varken liv eller död. Ty du är med mig. Halleluja. Amen. Så sjunger vi psalm 153. Livet vann. Dess namn är Jesus. Vi tar upp dagens kollekt till församlingens verksamhet. Du som ser det här via webben kan swisha in din kollekt eller betala på församlingens bankgiro. Livet vann dess namn är Jesus.
Tack gode Gud för de pengar som samlats in. Vi ber att du välsignar dem och att det ska komma till nytta i ditt rikes tjänst. Amen. Gud, tack för att du lyssnar på alla oss som vill be till dig. Tack för att du ger oss stöd när vi behöver och tröstar oss när vi är ledsna. Gud, vi vänder oss till dig som ger styrka i svaghet, helhet i trasighet, fullkomlighet i otillräcklighet. Lär oss att se oss själva som förlåtna och befriade människor. Lär oss att se varandra som förlåtna och befriade människor. Vi överlåter våra liv, sådana det är, till dig och ber dig ta emot oss. Amen. Herren välsignar er och bevarar er. Herren låter sitt ansikte lysa mot er och visa er nåd. Herren vänder sitt ansikte till er och ger oss sin frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Så avslutar vi vår gudstjänst med psalm 289. Guds kärlek är som stranden.